Hej mina vänner! God morgon! Det är tidigt på morgonen. Klockan är 7:30. Det är fredag idag. Imorgon är det lördag. Mina barn äter godis på lördagar. Lördagsgodis. Godis. Lördag. Lördagsgodis. Jag är på väg till jobbet. Men först ska jag handla. Jag ska handla godis. Yes. Följ med. Godis, mycket godis. Lösviktsgodis 49,95 per kilo. Nu måste jag väga godis. Lösgodis. Nu går jag till kassan. En kassa. Fortsätt. Inte medlem. Betala. Jag betalar med kort. Godkänn. Ett kvitto. Här får jag ett kvitto. Jag handlar på fredag morgon för att då är det inte så mycket folk. Det är inte så många personer i affären. På lördag och på söndag är det mycket folk i affären. Alla handlar. Så jag försöker handla på fredag till exempel. Eller måndag, tisdag, onsdag, torsdag på morgonen. Eller när det är lunchtid. Då är det också lite folk. Jag har fått ett kvitto. Vi läser kvittot tillsammans. Stora Coop. Affären heter Stora Coop. Märsta. Stora Coop i Märsta. Gilla oss på Facebook står det också. Facebook. Och internetsida www.coop.se. Kvitto, nummer, jättebra. Datum. Idag är det fredag den 22
januari 2021. Klockan 7:49. Jag måste skynda mig till jobbet. Nu måste jag skynda mig faktiskt. Så vi tittar lite fort. Godis. Lösvikt. 23 kronor och 83 öre. Det kostar 79,95 per kilo. Kilo. Och jag har köpt 0,298 gram. Det är nästan 300 gram. Jag har 3 barn så det räcker. Ja, just det. Mina barn äter godis på lördagar. Tandläkare säger att man ska äta godis max en gång per vecka. Inte varje dag. Max en gång per vecka. Och då äter barn i Sverige godis på lördagar. Det är den dagen på veckan då man äter godis. En dag per vecka. Inte varje dag. Att betala 23 kronor 83 öre. Spara kvittot. Ja. Nu ska jag åka till jobbet och ni får flyttas direkt till imorgon. De äter frukost. Barnen äter frukost. Det är lördag idag. Barnen har ätit frukost. Och nu är det dags för lördagsgodis. Hej alla barn! Titta! Wow! Tack så mycket! Varsågoda! Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa film. Hej då! Säg hej då! Hej då! Hej då!